Ja men bröder och systrar, töser och pågar. Det är en glädje att presentera för er äppelknyckar. Ja! Grannen är hack i hälar, påstår att jag känt från att sepultera. Jag vill ju vänner, måste göra något och kommer sen. Far han är proletär och jobbar sent men har inte råd med käk. Så klart jag har mina själar, för övrigt är ju grannen miljonär. Jag måste springa nu, för om grannen hinner upp och får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Mor hon är missionär och säger att jag missade en himla världsson. Prosten lovar bekänt på söndagsbönen men jag var inte där då. Att jag skapade svärd i grannskapet med maten är inte här så. Var är Jesus när vi behöver hjälpen att betala i affärsköp? Jag kommer som en tjuv om natten till storgodsen och ägorna på landet. Disponenterna sitter på bordsfördämnen men märker ingenting för den starka branden fyller upp åtminstone med kappsäcken. Men efter att sälja ner på marknaden och slå på varenda öre i madrassen i hopp om att jag slipper betala skatten en gång. Jag måste